Om jag ska lösa den här så får jag börja med att göra den liknämnig Så jag tittar på vilken nämnare ska jag ska ha. Och minsta gemensamma nämnare är lika med 6. Och då ska jag multiplicera 2 med en 3. Och då måste jag förlänga, det är det jag gör, förlänga täljaren med samma siffra. Och för att få en sexa här så måste jag multiplicera trean med en tvåa. Alltså ska jag förlänga hela bråket med två. Så det blir gånger 2 här. Så. Och då kan jag skriva det här som två stycken bråk då. Jag har 3 parentes x-1. Plus ny parentes 2x-2. Och så sen har jag 6 där, 6 där och lika med 3. Ja, jag tar och räknar ut parenteserna och sätter på gemensamt bråksträck. Det gör jag i ett enda svep eftersom att det är ett plustecken där. Så jag får tre stycken x minus 3. 3 gånger x och 3 gånger minus 1. 2 gånger x och 2 gånger minus 2. Det blir alltså då plus 2x minus 4. Genom 6 ska vara lika med 3. Räknar vad det här blir. Då. 3x plus 2x det blir 5 stycken x. Minus 3 minus 4 det är minus 7. Genom 6 är lika med 3. Multiplicera med 6 på båda sidor så får jag 5x minus 7 är lika med 18. Och då... Adderar jag 7 på båda sidor så får jag att 5 stycken x är lika med 25. Dividerar med 5 på båda sidor gör att x är lika med 5. Så där. Så lösningen är x lika med 5.